Vad står det? Vill du bli min vän? Heter du Anders? Och längtar efter Marie? Som just nu är fri. Ja? Och alltid din filter. Kom här. Eller romantiskt. Kostar bara 7 kronor. Eller kontakta någon 5 kronor. Kanske bara 2 kontakta någon. Eller priset av 1 om du vill. Eller priset av 2 om du vill det. Den ena kanske funkar bättre än den andra.